Jag är oerhört stolt och glad för att ha fått detta musikaliska Nobelpris. Jag färdig att kalla det. Först trodde jag inte på det, för jag föreställde mig inte. Jag visste vilka typer som tidigare under de åren var, hade fått bra pris. Och det var ju majestätiska, dominanta komponister. Och jag förstod ingenting. Jag tror jag vet det förresten, att jag betraktades som någon sorts representant för körsången. Och att jag hade lett radiokören i många år. Jag var lärare på musikskolan. Jag var kantor i Sakrabotomotivet. Så det var kör allt jag rörde mig. Och det där gav väl utslag då. Att jag skulle få kanske stå som en representant. Det gör jag naturligtvis med stor stolthet och tacksamhet. För det har varit ett fantastiskt liv. Och det som alltid har roat mig enormt att få stämmorna på plats. Och att upptäcka skönheten i vissa ackord. Och att kunna ge klarhet åt polyfonmusik där stämmorna virvlar omkring varandra. Möjligheterna är så enorma. Det pedagogiska inom körsången har roat mig extra mycket. Ja, en del människor tycker det är roligt att dela med sig. Och dit hör tydligen jag. Och att man upplever ofta en mycket stor glädje att få dela med sig. Och stor lycka om man ser ut att ha lyckats någon gång. Att stå bredvid någon och sjunga medför ofta vänskap. Och jag tror att det frodas oerhört mycket vänskaper inom kör, vad det än är för sorts kör. Har man väl kommit på det så vet man ju att det finns en oerhörd uttrycksmöjlighet med sång. Och sen tillkommer då detta rent mänskliga, att få göra ett jobb tillsammans. Nej, jag var hela tiden vurmade jag för alla ensembler som bildades eller dök upp här och där. Många svenska. Så att jag tror på körsång.